Håkan här. Nu har vi skruvat lampor och tömt kartonger hela förmiddagen. Och ut och ta lite luft här. Ska få se här bakom mig, så ser du en bagarstuga där. Jag har gått och lyssnat på Ismael Perez. Han berättar väldigt positiva saker, och det är väldigt många nu kanaliseringar, men även andra som tar information från den här teaterverkligheten, som säger att det är väldigt mycket som är på väg upp till ytan nu. Många säger att vissa människor kommer få en jobbig sommar nu, medan andra kommer äntligen och känna liksom äntligen. Och så kommer det att bli väldigt många som kommer vara förvirrade. Så att det verkar ju som att vi är nog inne i den här tiden nu då det börjar hända saker som kommer att synas. Och som jag har väntat på det. Det ska bli riktigt, riktigt, riktigt bra. Och det man också säger är ju att det handlar om unity. Vi behöver hålla samman. Vi behöver ta ett högre perspektiv på allting. Och inte börja fastna i den här teatern som pågår utanför oss. Och den här teatern som media håller på att förmedla. Den är bara till för att vi ska fortsätta och inte bli tillsammans. Utan vi ska vara splittrade. Och vi ska vara rädda. Men vi är ju på väg åt ett helt annat håll. Så vi får sluta titta på den där mediekanalen. Och vi behöver samla oss, vi som har börjat sätta igenom det här. Som tur är så har vi väldigt många nu som är med i våran 5D-portal. Framförallt är det väldigt mycket gratisgäster där. Och vi kommer ju att ladda jättemycket där inne nu. Imorgon har vi gruppcoaching. Och på fredag, då ska jag snacka lite om One Small Town. Ska jag se vad jag kan hitta förutom det jag har pratat om. Men annars så blir det en hel del repetition. Det jag pratat om tidigare, så vet man inte vad det är, så är det ett jättebra läge att lyssna på det. Men sedan så ska jag lägga mina tankar. Vad är det som är viktigast i just det konceptet? För att få det att börja hända egentligen. Och sen fortsätter det så här med en massa spännande. Hamer, som jag pratade om i juni, kommer jag om några veckor göra en repris på igen. Den kommer jag nog göra en repris på flera gånger, skulle jag tro. Den informationen behöver komma ut, och den kommer jag inte att spela in. Så missar du den, så kommer du i så fall att få möjlighet en annan gång. Och så fortsätter vi med Mindpower, och Helene ska ju starta Vimmala. Transformerande handstil. Hon ska ju gå lite djupare i det här nu, så att det kommer att bli flera delkurser där man gå igenom grunden, och man går igenom grupperingar av bokstäver, vad de betyder och vad det är för energi de förmedlar. Och så vidare, så att det här kommer att bli jätteintressant. Det här är också ett sätt att skapa sammanhållning. Så blir det såna här grupper i smårum där vi kan träffas. Jag tror vi skulle ha det. Om det är på söndag kanske. Det är ganska snart i alla fall. Ni får titta i kalendern. Där kan ju alla vara med. Nu ska jag gå ut i förrådet och börja kika lite grann där. Där är det fortfarande kaos, kan man väl säga. Så någon gång måste jag börja även där. Så att vi har en hel del inne som ska dit. Jag ska göra en första studie där nu. Men det kommer att bli mer filmer nu framöver. Vi hörs. Tjing!